Ja, nu är det dags för mig att visa ett ganska originellt trix här. Jag tänkte såga av Lena Hanssons högra ben. Det låter mycket värre än vad det är egentligen, därför att det är ett trix som jag lärde mig i Tyskland. Och ja, vad är det? Har du skrivit det där numret som vi hörde nyss? Ja, det har jag gjort. Aha. Vad har du att säga till ditt försvar? Men jag ska börja såga här nu. Ja, jag vet det, men jag tänkte höra var du får allt ifrån. Kan vi snacka om sen? Ja, för det kan vi lika gärna tala om. Jag ska börja med det här. Vad får du allt ifrån? Kan vara intressant att tala om det nu för alla som lyssnar här. Vad får du allt ifrån? Ja, den här har köpt en järnhandel, den här. Ja. Har du gjort det med texten till det där numret också? Ja? Nej. Nej. Vad får du allt ifrån? Jag ska börja med det här. Tjata inte om det, tala om det istället. Det kan vara roligt för oss. Men du är envis. Jag... Ja. Inte alls så svårt att svara på vad jag får allting ifrån. Jag får allting från olika... Håll. Jag har ingen vidare försvar, tycker jag. Du har sagt någonstans att livet ger dig uppslag. Vardagens små händelser inspirerar dig, stämmer det? Har jag sagt det? Ja. Ja, men det är bra sagt. Ja, livet ger dig uppslag. Just det, vardagens livet... små händelser inspirerar dig. Ja, vardagen, just Hur det. Fan gör du då? Men med det? Jag tittar på mig till exempel. I morse när jag skulle backa ut i garaget och körde jag över och skrynklade till min äldste sons nya cykel som han fick igår. Gjorde du det? Alltså, ja, vad är det för jävla uppslag? Va? Men jag har inte sagt att jag ska använda det eller? Ja, men tänk, sen kom jag upp på Västerbron i den där 4 mil långa bilkön. Då hängde min tuta också. Alltså. Vad är det för uppslag? Det är vardagens små händelser. Ja, men jag har inte... Vad får du ut av det? Blir det en sketch eller blir det en sång eller vad blir det för någonting? Jag har inte sagt... Det är en bra början på en sång. Ja, men jag har inte sagt att... Tänker du börja sången så? Ja, men jag har inte sagt... Det är en typisk Beppe-sång. Men jag har inte sagt... Jag fick lov att gå av där och laga den där tutan. Jag kom ju så sent till tv. Så jag missar min parkeringsplats som jag alltid brukar få därför att jag sticker upp klockan 6 på morgon. Ja. Blir du inspirerad av det? Då ska du få en propp så skägger ramlar ner i byxorna. Så när jag kom in i tv-studien och skulle ta upp ett manuskript, då bet en geting mig. Ja. Det känner du igen, va? En geting! Du som skriver så jävla mycket om humlor. Va? Och hästar och hundar som pissar på löv och du vet. Men det säger jag, skriver du ett enda ord om den här getingen, då ska du få en snyting så du ramlar i golvet som en... Bombad elefant! Fattar du det? Vardagens små händelser. Det verkar på dig här som om jag skulle underskatta publiken. Ja, gör inte det då? Skulle jag bara... Underskattar inte du publik, gå fram till mikrofon. Och rapa! Säg sen att du inte underskattar publik. Du! Som Da Capo kunde du ta en riktig brakare också. Som murbruker ramlar ner från väggarna här. Tappar du sen brallorna på toppen, då blir vi lyckliga här ute. Jo, det vet jag. Sätt igång. Tappa brallorna och visa talangen. Artisteriet och kunnandet. Då har vi blommiga kalsonger på det jävla lyriker. Rapning och brakning, det är livet. Vad är det för liv du lever egentligen? Du, men det där var ju för länge sedan. Ja, det är väl ingen försvar? Nej, men det hade ett sorts syfte. Det var ju tänkt som en sorts skoj att... Skoj? Ja. Du tyckte det var skoj, inte vi inte. Och bara för att du rapa och braka i tv så har du lyckats skaffa den där jävla kåken på Lidingö. Om det står om i varenda braska, man är så trött på det där som man vill spy åt det. Du, där har jag ett uppslag. Spy! Det har du inte gjort än. Det har du kvar. Nej, men det är väl ingen bra uppkast. Uppslag heller. Förresten har jag skrivit andra saker. Jag har försökt att skriva ibland en sorts poesi. Tala ur skägget som skriva, man hör. Skriva en sorts poesi ibland har jag försökt. Poesi? Tror du någon människa här är intresserad av poesi? Vet du vad du är? Du är det jävligaste jag vet. Du är stor, stark, dum, sentimental, poetisk och snuskig. Ska du ha en snyting så du stod och dog? Men det är jag med den på. Att
Gav jag dig en snyting, då fick du väl världens bästa uppslag av det också, skrev en hel revy om. Vardagstjuvpotta. Därför får du ingen snyting, du kan hitta på någonting själv för en gångs skull. Hämta inga uppslag i mitt liv, förstår du, för då klappar jag till det. Ta ut den här klumpen härifrån så man slipper se. Måtte skägget växa inåt på det och kväva dig, författarjävel.